Jag säger som lite vulgo feeling så här på fredagkvällen. Det är inte jag som har myntat det här uttrycket, utan det är en grupp som heter De Dummaste. Och enligt dem själva så började de rappa redan på 50-talet. Och på 60-talet så började de scratcha när de skulle försöka sätta på sin första skiva. Och låten heter Huset är fullt med syra. Vi hörde på radion hur det var ställt, så vi kom ut i vår aluminiumtält. Alla andra är ju ren fadäs, det är vi som har majonnäs. Vi är inga mikrofonpoeter, vi rappar med munnen fulla maneter. Maneter. Leverpastej. När vi går på gatan så är det rätt tufft. Vi går in i väggar och trappar luft. Men vi hänger med, vi har tvn på. Kanalerna flimrar, vad händer väl då? Arne Weise sket sig small. Hitler trodde det var bombanfall. Det är på max och svårt, det är ändå dummaste. Huset är fullt med syra, Heavy. Kanske blir det vårens stora hit. Europes lillesyster kallades hon en gång i tiden, Tone Norum, som nu är tillbaks i rampljuset efter en tids tystnad. Och hon har hittat ett nytt sound. Förut så var det ju lite mer hårdrocksartat, men nu...